Senare. Va? Tja. Vad gör du här? Vad är det för server? Den var nej. Bara inne. Det är FSB du har kommit till. Det är min server. Snygg server. Ja. Det är så här superfränt. Där. Ja. Men det är jättenice. Vi kanske kan gå och kolla, visa dig lite som att okay. Du säger nej. Ja. Ja, det här är ju huvudstaden som sagt du har hamnat i. Ja. Så vi kan gå upp här som så kan vi se en liten över titt. Kolla här, ja. För man kan kasta ja. Saker. Ja, den är jättefin. Det där är inte en krona. Åh nej. Nej. Så. Ja, här är jättefint creeper. Ja, men här är jag första staden. Jag vet inte hur lång distans du har. Men annars så, ja, allt är byggt till survival här. Så det är ingen creative. Jag ser surfguilt. Ja. Ja, precis. Men du kanske vill, du vill nog bo i nya staden, antar jag. Okej. För det är där alla bor. Önskebrunnen, 000. 000. Ja, då kan ni den hoppar alltså och allting. Ja, precis. Nej, men vi går hitåt och checka lite. Jo. Jag står också 000. Knappe. Är det knappis? Ja. Tror det. Nej, knappis. Vi går in här lite och så kan vi gå igenom den här fin... Ja, jag vet. Och du, håll ta FI mode så kommer du se in i ditt huvud och så kommer du snurra och sånt där. Men det va? Vad tar du? FM? Ja. Nej! Jag åkte tillbaka. Jag känner mig fett drunk. Nej, nu kunde jag inte det. Vänta, nu. Nu får ju den här portalen fatta att jag vill inte tillbaka. Så, nu. Här är en railroad. Den här är... Ja, det är bara för att det går inte... Går vid sidan av railroaden? Ja. Zombie pigmen ska spana så här vid vägen. Du, har ju FM-mode och typ kolla upp så kommer det se ut som att du typ så här hoppar på kameran. Oj, vänta. Ah, vänta. Oj. Så, nu. Oj. Aj. Man slår i huvudet typ. Typ. Aj. Där. Aj, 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 aj. Vänta lite, jag ska bara göra en sak. Ja, det är bara att springa efter den här vägen så kommer vi komma till rätt place liksom. Ja, jag hörde en sån pigman. Ja, så. Aj, nej, så. Ska vi, aj. Fan. Jag kan inte springa så. Så vi ska till vänster här. Ja, jag tror du skulle höger. Ja, precis. In i väggen. Ja, in i väggen. Ja. Vänta. Nether quartz. Vi är snart framme. Nu är vi framme. Ah, så här är den nya staden. Ja, här. Jag ser att du förbereder dem. Ja, jag vet. Det är så här ifall vi ska bli attackerade av zombie pigmen så. Nej, lite nytt byggt så här. You can't beat them, be them. Ja, precis. Så, här är alla nyss. Måste donera logs till town. Ja, vi har tagit alla logs än så länge så. Shopping district och byggdistrikt. Ja, det är lite så här vägar var det ligger. Så här är ju själva... Ja, själva... stället, nya staden. Ja, snygga island där. Ja, det är XC Mindu och Theo. 4000 typ eller vad han heter. Jag bara slår upp pappret. Här borta har vi lotteriet. Ja. Som... Lotteri? Ja. Alltså, så nu ska jag skamma folk också. Ja, precis. En dia, vi tar allting. Ni får ingenting. Nej, jag ska. En kist. Men vi kan, du kanske vill se Knopris och deras hus. Ja. Ja, oh, sånt där Kina-hus. Nej, det är inte det, men det är någon annans. Det är typ hubbets eller vad. Men det är typ såhär, alltid såhär, ni gick in på en server, så det var såna där hus överallt. Huh. Alltid när man sätter alla kanske var, alla kanske var kineser. Nej, ska. Vi går vidare hitåt, så ska vi äta lite morot. Kina-tempel. Så går vi lite hitåt. Ett munktempel är det. Ja, munktempel.
många kycklingar. Va? Aha. Nej, det var många kycklingar som var tillsammans. Så här, så här är knopp på... istället, eller? Ja. De har en egen mur. Precis. Två stacks valfri ull kostar en diamant. Jaha. Och här uppe är lite blommor och sånt där. Nej, det var fint. Åh, jag känner igen det stället. Jag har sett på hans video förut. Har han spelat in här eller vadå? Ja, han spelade in en gång tror jag. Ja. Det var faktiskt ett avsnitt faktiskt, fast han typ, det var typ 5 minuter långt. Han började typ skitmåla serien så typ bara gjort 1 minut långt. Det är 5 minuter långt. Ja, jo, det var här jag tänkte. Och här borde Bertil stå. Ja, det var jag som gjorde den här. Bertil, jag ser inte deras namn. Nej, jag vet inte. Här stod Bertil. Kommer jag ihåg. Ja, det var en zombie va? Ja, och här stod Bengt. Där var det va? Bengt heter min farfar, eller morfar menar jag. Ah, nice. Ska jag sänka alltså ljudet? Jag vet inte det finnas. Skriv ert med vi klickar bara. Är det nice hus i alla fall? Förlåt för det med headsetet. Sorry. Vi går lite upp hitåt och så kollar vi. Här är en säng. Av någon slag. Sen har jag en kista. Jag vet inte så mycket. Ingenting. Det är... Oh jävlar, här har vi främling. Jag vill också vara med i videon. Ingenting heller. De har typ chest överallt. Ja. Det är så här, det är viktigt att ha det. Men nu är frågan, du kanske vill bygga här, där de bygger? Ja. Eller vill du bygga någon annan eget hus kanske? Vi kan gå till mitt hus, Evan. Ja. Det är... Oj, vänta, här inne verkar vara... Nej, det var ingenting. Det var bara en jävla grotta, typ. Så vi springer, vänta, jag ska bara... jag gillar att den här är mörkt ute, så här. Så. Han har du. Så. Oj. Slog jag till det, eller? Nej. Då hade jag varit död. Jag har... Sharpness IV faktiskt. Ja, okej, då hade jag varit jävligt död. Eller men jag hade varit pip död. Ja. Eller hur? Så nu ska vi bara upp hit lite. Så. Så, oj. Nej. See my parkour skills. Nej, men inget. Jag tror inte det här går kanske. Ja. Yeah. Så. Everything works for me. Ja, precis. Nu borde vi få bitcoin här känner jag. Där får vi bitcoin. Här är mitt hus i alla fall. Varför har du sådana där? Farmer du dem eller? Ja, det är farmer. Vi kan gå in hit lite. Eller ut hit, till utsidan först. Jag har 2 beacons eftersom att det är så stort så jag måste... Du har ditt egen lilla ställe omringat i den här stora berget. Ja, det är inte litet kan man ju säga. Oj. Vi här är utsidan, Evan. Mycket fönster har jag, Evan. Jag gillar gula fönster. Ja, du har ju din egna lilla sal där. Ja, en lilla bi. Grotta. Så vi kan gå in i första utsidan. Tar du saker så bam. Ja, det är lite sådär. Sen har jag lite kistor och sånt där. En till enda kist. Så vi kan... jag orkar inte visa hela huset, men... Nej. Här är ett litet eget hjortberg. Gjort av svart ull. Varför gör du sånt för? Ja, ser nice ut utifrån och inifrån också. Ja. Lite. Här är min Iron Golem Farm. Men det funkar inte just nu. Jag har ingen aning varför. Jag tror inte jag får något Iron Arm. Tror det finns någonting där uppe? Fan, kollade upp. Villagern. Vi kan gå ner hit. Har jag en liten grej här. Kan vi gå ner till andra våningen? Fast här är inte så mycket att se. Wow. Vi kan gå upp igen. Liten mine. Ja. Liten. Blink, blink. Jag tror jag råkade ta sådan en torch någonstans. För jag fick en torch. Det gör inget. Jag har torch överallt. Vi kan... K-
kan gå, jag har till hus, men det finns lite gångar överallt här som jag inte orkar visa. Vi kan gå upp istället till övervåningen. Kan vi göra? Jo. Här är ett litet mysigt rum bara. Så här. Myspis. Sen över har vi också ett mysigt, ännu mysigare rum. Här är lite grejer. Här är ett mysigt rum. Vänta. Var ingenting här? Nej. Har du lite mat jag kan få? Ja, vi kan dra till min farm. Farmdistriktet. Eller nej, vänta, jag har lite här. Jag hade lite på mig. Här, men inte du lite Hunger Games nu? Vad är det? Distriktet. Aha. Det ska jag, men... Det blir väl typ så. Nej, men distriktet är ett ord, en mening, allting. Det är inte deras, okej! Okay? Nej, jo, de köpte det och de satte patent på det. Ja, copyright. Ingen får använda det här ordet. Men det var ju typ lite om mitt hus. Lite. Centrum såg ju där borta. Så nu är frågan vad du vill bygga. Why not on the moon? Precis, vi åker dit. Nej. Men jag vet faktiskt inte. Nu är det någon som håller på att bygga något nytt hus, ser jag. Alltså jag är inte bra på att bygga hus, så... Det är större chans att det är riv som det är nära Tensa, ja. För vi vill ha mest snygga hus där. Så... Men typ där jag bygger, det är ju ändå rätt så långt bort, så... Där blir vi kanske sig. Typ... Jag kanske kan göra ett litet eget hus där jag bara typ har lite saker, och sen... Kan ju bygga här om du vill direkt. Här vid min tom typ. Eller nej, inte här, för här kanske jag bygger någonting. Ja. Sen. Så kan jag typ flytta in till Knaprisen. Ja. Till Axel Knapris. Och Danne. Knaprisbröderna. Här har vi... Men här kanske, uppe på berget eller någonting. Mm-hmm. Okej, där uppe, längst upp där verkar någon bygga, men typ här. Mm-hmm. Det är rätt så nice här. Jo. Place. Jag ser att ni inte vill ha några zombies här. Nej, det är... Kanske inte det du, nej. Annars, du får ju bo i huvudstaden om du vill, men det är ingen som bor där, så det är inte så roligt, tror jag. Ja. Typ en som bor där, tror jag. Kanske, nej, där borta var det någonting. Jo, men okej. Okay. Jag tror det är Dekro 14 och Samuel. Dekro 14? Jag känner igen... Ja, Dekro. Ja, han har kört med dig, sa han. Ja. Jag spelade med han för typ 3-4 år sedan eller sådär. Inte 4 år sedan, kanske 3 år sedan, 2 år sedan. Nej, han sa det, jag spelade för typ 2 år sedan. Ja, och så här, så spelade vi Hunger Games, så spelade vi nu andra och någon tjej och sånt där. Han sa det. 8 hög, vad menar du med det? Va? 8 hög. 8 hög? Vad sa du det? Signen. I don't get it. 8 hög. Jaha, det är 8 blocks upp eller då? Nej, det här är inte 8 blocks. Vad menar du med 0, 0, 0? Nej, men det hände ett player data bug där det står 0, 0, 0 överallt. På alla skit. Så jag har skrivit namn på science, det står 0. Ja, nej, alltså nej, det var hände under en whisper, alltså hände under en natt så allting som fanns, alla som inte hade data skylt där stod, blev det 0-0 på. Vi var fett skrämda allihopa, vi var, vad fan har hänt? Det stod såhär 0-0-0-0. Det är säkert något såhär som typ trollar gick ut i hela servern såhär hela dagen. Nej, för det står inte att någon har satt ut den, alltså. Ja, jo, du kollade. Ja, eller det står bara att det är de som har satt ut den, men alltså de bara satt ut den en gång. Och jag, de hade skrivit på min så här 0-0-0, så jag bara kollade, men det var bara jag som hade satt ut den, så jag bara, what the fuck. Vi kan gå, här verkar det vara en borg här borta, jag tror det är flygarens, eller vad han heter. Flygarens lilla borg. Jag hatar att jag har Steve skin, det är jobbigt. Inte för mig. Har du 1.7.9? Ja. Ja, det är därför, skins funkar inte då. På 1.7.9. Ja, där är jag på 1.7.10 på bra. Laddar ni Optifine på 1.7.10? Ska jag göra det? Mm. Ah, ja, men i alla fall, det var ju typ det jag visat. Så nu antingen bygger du huset eller vad du gör. Vad du vill jag. Det där kommer vara exakt som flären, 10 000 år. Ja. Vad är det här för jäkla sak?
Ja, det är någon som håller på att bygga någon farm, tror jag. Aha, jo, ja, sån där. Ah, shit, jag rör ni. Jag försökte bygga en automatisk farm på Xplay. Och sen har typ de gjort så här någon säkert sak, så jag kunde inte sätta ut så här, när vattnet åkte ner på dem så kunde fortsätter inte. Jag bara, fuck. Jag fattar inte Xplay, jag har ingen koll om det. Man typ måste köpa grejer. Ja, jag fattar det inte heller. Fast det är ganska roligt när man väl kommer in i det. Oj, jag råkade sönder. Jag griefar säkert mycket. Men den här servern är med som att det ska vara som att du är en single player och... Privat, ta ej, 0, 0, 0. Det, 0 betyder ju 0. Nej, jag vet. Det är bara en förkortning tror jag för 0. Men egentligen hade det varit lika långt som en... Det är inte men... en förkortning. Inte? Käften då. Nej, jag vill säga förkortning. Men måste, jag tror... och 0. Ja, men alltså, jag tror jag menar... 0. 0. Fast egentligen... Oj, egentligen 0. Är det på engelska. Ja. Sisan. Ja, jag har ingen aning varför det står 0. Det är väl typ ingen data. Förkortning för ingen data, ingen aning. Det är för... Oj, shit, förlåt. Det är förkortning för 0 på norska. Det är norska. 0. Du har 0 saker. Åh, jävlar, vilken fart du får. Jag lovar att 0, det är säkert norska. Det är säkert någon norsk som har hackat oss. 0, 0, 0, 0. Åh, jävlar. Oh, shit. Shit, vad... Jag trodde du skulle landa i vatten. Nej, sorry. Det var såhär precis bredvid. Nej, så länge jag inte dog så... Ja, såhär första gången jag är inne såhär, puttar ner dig så du dör. Du bara, nu blir du ban. Du blir ban, direkt. Det är en skelett, ska den vara där inne? Jag vet inte. Alltså gud, så jäkla om... Vänta, nej, det står... De hade en name tag. Nej, jag ska... Psyk. Alltså, kolla. Man kan bara gå igenom, oh shit, nu är jag inne i elden. Jag kommer inte dö. Ifall du slår mig. Hur mycket HP har du? 14 har det slår där, så det är... Nej, jag är ett halvt HP. Just det, man kan kolla. Nej, du har 8 HP. Eller alltså, nej, jag har 4. Ja, 4, men alltså, det tar jag var halv, ja. Jag vet. Jag har en tid, man ska komma ut. Grief. Hej då. Ja. Men jag, alltså jag vet inte, vet du när jag började filma? Ja, för ett tag sedan. Menar du? Nej. Men 15 minuter kanske. Har väl okej, men ska vi, jag vet inte, det ganska tråkigt avsnitt fast vi får kalla en typ så här visningstoren. Ja, det är lite rundvisning kanske. Ja. Så i nästa avsnitt kommer jag typ välja ett ställe att bygga på eller sånt där. Eller så har jag redan valt ett ställe att bygga på eller sånt där. Ganska jobbigt att gå runt och bara kolla efter ställen. Så ja, men ja, hoppas ni i den här videon ifall ni gjorde det så. Liva igen. Liva, ja, sväng. Liva, vi liva kan lämna igen en like. Alltid uppskattad och ja. Hej då. Kär då. Du snodde min hej då. Jag vet. Jag tänkte med hej då för jag slog ner dig, men...